Nu sitter jag här med Kristina Adolfsson, Dramatens skådespelare. Ja. Och är det 40 år eller är det mer? Det är mer. Det blir mer för... jag började på elevskolan där, så, Dramatens elevskola. Det hörde till teatern då, låg i Dramatenhuset. Och det var 1955, nu talar vi om historisk tid.